Hej, detta är en video om Everlaps. Everlaps är ett varvräkningsprogram för radiostyrd bilsport. Och jag har kört Everlaps på kanske ett tiotal tävlingar. Det har varit RCGP, så det är ju de största tävlingarna. Och det har varit sommarkuppen, det har varit vinterkuppen, det har varit... min första tävling var 2018 som där jag körde Everlaps på en backupdator bakom MyRCM som jag körde primärt för tävlingen, och det var första gången jag körde det. Det funkade bra, hade lite quirks och det har blivit lite bättre. Några av quirksen har jag lärt mig hur man faktiskt ska jobba med Everlaps istället i ett annat tankesätt i flera av momenten än vad det är från om man jämför med MyRCM. Men vi kör igång tänkte jag. Vi kommer köra med Everlaps version 1.4.11. En version som har fått ganska mycket uppgraderingar under året. Eller 1.4 har fått ganska mycket uppgraderingar under året. Där vi har bidragit från RCGP med synpunkter och önskemål. Varför vi valde Everlaps till RCGP var för att jag baserat på min test av Everlaps kände jag att det här är en bra produkt. Och denna vågar vi gå vidare med. Liksom. Vi hade en hel del, eller det fanns en hel del önskemål om ändringar och automering av märkliga men speciella moment i tävlingen. Så att fokus var ju att försöka få allting så att det var automatiskt och man inte skulle behöva sitta och göra saker manuellt. Det lyckades, det gick jättebra. Vi körde 4 stycken tävlingar i RCGP och jag hade inte ett enda heat som jag baserat på Everlaps behövde starta om. Jag hade ett heat som jag behövde starta om på grund av att en koaxialen till slingan sparkades av. Och jag hade en där jag startade fel heat. Fel hit hade man ju kunnat lösa i efterhand. Man hade kunnat sitta still där och bara vänta på att alla skulle få köra klart egentligen. Men det hade ju sett märkligt ut i depåerna, alltså i pitlane och övriga ställen på banan. Så jag valde bara att stoppa det så fort jag upptäckte det och starta om. Men datorn har aldrig hängt sig, den har aldrig räknat fel, den har gjort allting rätt. Så Everlaps har gjort allting rätt. Även när vi har krånglat ihop olika specialinställningar. Den har inte haft support för vissa äventyr som vi gjorde i Österrike. Med ett system där man bumpade upp och ner under mitten av kvalet. Att man flyttade upp och ner förra. Men det finns ändå bra sätt som vi kunde lösa det systemet som vi använde. Så att allting... ja, förutom totalen som jag fick räkna på ett manuellt sätt. Men all heat data finns kvar. Så att man kan se hur det gick i varje separat omgång. Men vi kör igång. Jag tänker också sen att vi ska, eller jag ska... Oj, så. Jag startade precis Everlaps-ikonen här. Så Everlaps kommer med 2 stycken ikoner. När man har installerat det. Det är en röd ikon. Och en grön ikon som är för Everlaps Live Timing. Men vi börjar med programmet. Det här vet jag inte vad det är. Detta är mitt streamingprogram. Som gör någonting här. Jag vet inte vad det är. Vad störigt. Nu är det borta. Great. Everlaps 1.4.11. Man dyker direkt då in i Drivers List. Och Drivers List är tom. Jag valde att starta med en tom databas. Och här kan man då lägga till förare. Man kan trycka Add. Lägga till här. Man kan då sätta ett nickname. Detta nickname kommer användas när... datorn annonserar med mitt namn. Man kan ställa in att den annonserar målgångar med namn eller med nummer. Och ja,
Jag har aldrig använt med namn faktiskt, men jag har hört när man gör det på en testtävling och det funkade väldigt bra. Land kan man lägga in med treställiga tecken eller tvåställiga, kanske hela. Nej, det kan man inte. Så treställigt eller tvåställigt går bra att lägga in. Man kan lägga in klubb. Den kommer komma med i printouts för hitlistor, eventuellt för totaler också. E-mail kan man lägga in och custom är ett extra värde som används under ytan. Den används för RCGP när vi räknade ut totalen på, för RCGP på en extern site. Så då är detta ett gömt nummer som finns på Evlabs-sidan men som aldrig syns. Man kan lägga till en transponder. Då kan man lägga till ett default-nummer. Och detta default-nummer kommer då användas när man lägger till denna föraren i en tävling som har en specifik klass. Då kommer den använda default-numret. Man kan också lägga till en specifik för en specifik klass. Så om vi ska köra 1T2VD, då kan vi lägga till mitt transponder-nummer som jag vet jag har i den. Oj, nu fick jag in ett skräptecken. Så. Man kan lägga in ranking om man vill det, ett tal mellan 0 och 999. Och den kommer då, man kommer kunna använda den för att sida sin practice, eller ja, sina hitskapningar. Man kan lägga in ett fixed nummer, så om man kör med fixed numbers i sin tävling, att jag kör alltid med nummer 22, så kan man lägga in det här. Det kan man lägga in på flera olika ställen, eller ett annat ställe till sen också. På Active Registrations kan man se vilka tävlingar i den aktuella databasen som jag har här som jag är med i. På Driver Tags kan man lägga in tags som kommer synas sen på andra ställen i programmet. Så då kan jag lägga in att jag är över 35 och att jag är över 40. Så kommer det synas på andra ställen i programmet. Det här är ganska smidigt sen när man använder det. Man måste inte lägga in det på förarna så här. Utan man kan även lägga in det på ett annat ställe. Så, och sen kan vi då köra en import av föraren. Så då har jag förberett en fil här med 20 förare. Och filformatet ser då ut så här. Man har namn, surname, country, transponder, rank, nick och e-mail. Och de här behöver inte vara ifyllda, nick och e-mail och rank. Jag har min fil så här. Okej. Pasta in den här, kan vi se den lite större om det funkar. Ja, det blir inte så bra. Men så här ser min fil ut i alla fall. Där jag har namn, efternamn, land, transpondernummer och rank. Så vi importerar den där filen med 20 förare. Där har vi dem. Den säger import completed, 20 drivers, 0 fans. Och 0 ignored. Okej. Och då kan vi se på vad hette han nu? Han hette George St. Pierre. Där. Man kan ju sortera på efternamn. Man kan sortera på förnamn. Men vi sorterar på efternamn här. Då kan vi se på han. Han har transponder 1 och han har rank 1. Jag minns inte vilket som är bästa rankingen. Om 999 är bästa rankingen eller 1 är bästa rankingen. Jag har faktiskt aldrig använt det. Nu har vi 21 förare. Nästa panel är då races här ute till vänster. Och här hade jag visst glömt ett race. Vi gör så. Här är det tomt. Det finns inga races. Och vi kommer lägga till ett race sen. Vi går vidare till inställningar. Här är nästa panel i vänster heter heats. Här är det man faktiskt kör heaten. Så i races tittar man på totaler, man lägger till nya förare, man ändrar reglerna och sen i heats, här kör man heaten. Man kan också titta på vissa totaler, man kan titta på heatresultat också. Inställningar. Här har vi grejer. Här börjar det med röst, så man kan ställa in var, vilken device rösten ska gå ut på. Man kan ställa in vilken röst den ska använda för primär och sekundär röst. Och jag har Kendra på båda, vi kan ha två olika. Och man kan testa dem. Test. Och man kan testa den. Test.
Och jag har lagt in Ivona som röster. För att de inbyggda i Windows är inte så bra. Den här Sira kanske är okej. Okay. Ja. Där så låter den och Kendra Ivona. Ja, jag tycker Ivona rösterna är bättre. Och då kan man ställa in hastighet på rösten, man kan ställa in volym och ja, that's it. Man har två stycken för att man kan senare längre ner här i inställningar ställa in vilka announcements som ska sägas med vilken röst. Så då kan man ha att målgångar sägs med den ena rösten och i vägsläppningar eller hur lång tid det är kvar sägs med den andra rösten. Jag brukar göra så att jag stänger av de flesta rösterna för att vi har en aktiv domare på racet som säger när banan är öppen till exempel. Det behöver inte datorn säga. Men datorn säger 3 minuter åt start, 30 sekunder åt start, 1 minut start. Nästa är sounds, vanliga sounds. Här har vi då passing som är en dekoderslinga när man passerar slingan. När ledaren passerar slingan, annat ljud, bra start. När heatet startar, när heatet slutar och när en med felaktig transponder är ute och kör på banan. Det är de ljuden, man kan ändra volymerna på dem. Nu vet jag inte riktigt om det var högt eller lågt här, men jag tror det var helt okej. Om det kommer in i min mikrofon eller om det kommer via datorn. Jag har inte riktigt testat. Transponder. Man kan ställa in olika dekodrar här. Så man kan ha en IP-dekoder för MyLabs. Nu har jag ingen uppkopplad hemma. Men här skriver man in IP-adressen till den. Och man skriver in, man kan filtrera om hitsen är lägre än ett visst värde. Då får man en, om man har denna på. Det här är lite farligt, jag har aldrig använt de här. Men om man har denna på, då kommer den filtrera om hits är lägre än 30 till exempel. Man kan också filtrera på om signal är lägre än ett visst värde. De kommer synas i listan med varv, men de kommer flaggas som, oj, det ska vara här. De kommer flaggas som att de är dåliga. Och det blir lite förvirrande, så jag har alltid satt dem till noll. Jag vill att allting ska komma igenom. Och min intention är då att man bygger banan så att man inte träffar slingan från fel ställe. Man lägger koaxialen så att man inte träffar koaxialen från fel ställe. Yes. Nästa här då, man kan välja MyLab Serial Decoder. Detta är väl om man har serieinterface då till sin decoder. Jag har inte varit med om att man har det sedan länge. Null decoder, ja det vet jag inte. There is no decoder. Ah, okej, okay. Då har man ingen decoder. Och sen simulator, då får man upp det här fönstret. Så man då kan skicka in varv med så här. Och man, detta är för test purposes då. Man kan också sätta in de här dekodrarna eller de här transpondernumren. Och du ska skicka på dem med 20-25 sekunders intervall. Den här funkar bra för test. Jag brukar använda den, labba med den. Lägger den här nere. Nästa är allow invalid transponders to start the heat. Ja, detta är ju intressant. För att det här gör ju att man kan starta heatet från noll under ett kval. Så om fel förare går ut och börjar köra, då kommer den ändå få en tid från noll när den började. Då kan man ta den här tiden, notera den och skriva in den på ett annat heat eller något sånt. Allow manual passings, det är att man tillåter att man trycker på en handikon i när man sen kör programmet eller kör heatet, att man kan lägga till. Detect manual passings shortcuts är lite farlig, eller ja, den skulle väl inte jag välja att ha på, för att den kommer då göra så att jag inte kan lägga in en manuell passering om bilen nyss har passerat slingan. Och det skulle kunna vara så att man vill det för att man upptäcker att helvete, den här bilen har missat ett varv. Man kollar sin video om man har det. Jag brukar ha det. En video som spelar in slingan och spelar in ljudet från dekodern och spelar in varvloggen från Everlap. Så att jag har allting i en bild
Då kan jag gå tillbaka i den och titta, spola tillbaka och titta. Kom det något varv? Nej. Vad var bilen? Var den på slingan eller vad hände? Och då kan man ta ett beslut tillsammans med domaren om man ska lägga på ett varv. Om man då lägger på detta varvet och man har detect manual passing shortcuts på, då kan det ju bli så att han får en låst tid, eller han är på en låst tid, och då kan jag inte lägga till varvet. Så då måste jag passa på precis innan han går i mål, eller precis innan han går över slingan, lägga till varvet. Och då kan man hamna lite mitt i någon soppa där, så jag brukar inte ha den på. Eller hotkeys brukar jag inte ha på, eller absolut inte när jag kör tävling, för att den gör så att jag kan trycka på F1 till F10 eller F12 till och med, nej F10, för att lägga på ett varv på förra 1-10, och jag kan trycka Ctrl 1 till Ctrl 0 för att lägga till på 11-20. Den har jag absolut inte på under tävling, för kommer man åt tangentbordet då, pang, då lägger den till ett varv. Den tar också den här inställningen globalt, så jag kan vara i ett annat program och trycka F1, och då kommer den ändå lägga till ett varv. Jag använder inte den, men vi kan ha den nu för test purposes. Nästa här är printing. Print race time in laps detail. Detta är att den då skriver vilken tid varje varv kördes över slingan på. Det är bra. Print plot in heat results. Denna här skriver ut plot på hur förarna låg till. Vi kan visa det som det ser ut online. Vi söker upp RCGP. Så detta är Everlaps-sidan. Detta är poängen där Everlaps. Så här ser det ut. Oj. Så. Och så tar vi Manila. Dag 1, RC2, och så tar vi ett heat, vi tar qualifying, group 2, och detta är den plotten då. Och då kan man sätta in att den skrivs ut på varje utskrift. När man gör det så blir ibland utskrifterna då 2 sidor, så jag brukar inte ha med den på utskrifterna. Jag har inte fått någon kritik eller något för att den inte har varit med. Någon har väl i och för sig ett positivt feedback för att den var bra, men ja, jag brukar inte ha med den. Autoprint after heat finish, den har jag på. Use PDF viewer for preview and printing. Och den, då öppnar den PDFen, för den skriver ut en PDF direkt efter. Då öppnar den PDFen. Och här har jag faktiskt ganska länge kört så att jag inte har valt en printer här. Utan jag har bara gjort så att den öppnar min default viewer för PDF, och sen har jag skrivit ut från den. Men man kan sätta in en skrivare här, att den ska skriva ut på en skrivare direkt. Nästa är lokution. Jag vet inte exakt vad det ordet betyder, men det är väl... Ja, vad var det nu? Det är läget, tror jag. Så här kan man sätta in olika röstgrejer. Här har jag varit med och bidragit, för jag behövde verkligen ha lite granularitet på vad den kunde säga. Så här kan man ta bort att den säger heat open. Då kan man säga muted. Jag vill inte ha denna pryl. Say results after heat finish. Och här säger den ju vem som vann till exempel. Det vill jag aldrig ha. Utan om jag snackar på en tävling, då snackar jag ju om detta. Jag vill aldrig ha att den säger current standings. Och när den är här secondary och primary, detta är rösterna jag pratar om där uppe. Man kan ha mansröst, kvinnoröst eller olika röster för detta. Attention to individual finishings. Den här brukar jag ha. Så då varnar den 10 sekunder innan tiden börjar ta slut att man är på individuella timers. Den brukar jag ha. Drivers who start heat, den brukar jag inte ha. Här säger den vilket nummer om man har en kvalsituation, individuella starter, då säger den att Kent har startat. Eller om man annonserar med nummer säger den bil 7 har startat heatet. Sen kommer resten starta efter. Finish driver, den brukar jag ha i kval. Då säger den vem som är klar. Jag brukar inte ha den sen i finalerna, utan där brukar jag stänga av denna. Time elapsed remaining, den brukar jag väl ha också. Starting grid, den brukar jag inte ha, utan jag brukar själv säga vilken startordning det är.
Timed Start the Heat, den brukar jag ha. Staggered Start, detta är ivägsläppning av bilar som el. Att man bil 1, bil 2, bil 3, den brukar jag ha igång när man kör ett sånt läge. Position at passing har jag inte. Den tror jag är att den säger bil 7, du ligger 8. Minns inte. Voices in free practice. Jag har inte riktigt kört i free practice någonting. Så ja, jag vet inte. Det här är ju uppenbart att den säger tiderna i free practice. End of heat, den brukar jag ha. Den säger när this heat is finished. Fast lap in current standing, den har jag inte heller, utan det är upp till track announcer att säga vem det är som kör snabbast. 30 och 20 sekunder till slutet, det brukar jag ha. Attention to last lap, den brukar jag också ha. Och det har att göra med när man kör en tävling som är baserad på varv. Och i RCGP har vi kört att finalerna i RCGP-klassen har varit på antal varv. Så då säger han, nu är det sista varvet. Och då ska man över en gång till över slingan. Shortcuts. Här säger han om någon kör över slingan på låstid. Den har jag inte igång. Den här har jag har requestat att man skulle kunna ha en annan output device för såna här ljud. Så att man skulle kunna ha ett USB-ljudkort i sin dator. För att då skicka ut admin-ljud. För jag kan ju vilja veta detta som sitter och kör varvräkningsprogrammet. Att detta har hänt. Så kan jag sitta med hörlurar på och veta det. Race situation har jag inte. Den säger ju vem det är som leder. Track open har jag inte. Utan det låter vi race controller släppa iväg. Och då samtidigt trycker jag 3 minuter åt start. Eller jag har en tumme upp till mig. Jag trycker 3 minuter åt start. Och då åker ju bilarna ut. Marshals. Då kan den säga vilka det är som ska vara bilvändare. Jag tror den säger då föregående hit. Ja, den har ingen text på vad det är den säger, men den säger föregående hit, de som nyss körde ska gå ut och bilvända, då kan den annonsera dem med namn. Attention to staggered start, den är har jag aldrig använt, men den kan ju då säga, nu kommer ni snart starta staggered start, ja, varför skulle man ha attention to staggered start, fast man menar kanske staggered start med en vanlig flygande start också i 1-8 till exempel. Jag har inte den igång. Countdown. Och då kan man räkna ner. Här tror jag den räknar ner under flygande start också. Den brukar jag ha. Driver in warm-up lap. Den brukar jag inte ha. Timekeeper attention. Den har jag inte. Jag vet inte riktigt vad den kan säga på den här. Men jag har inte den igång. Nästa. Default options. Och då... Detta är hur lång uppvärmningen är. Så detta är när man startar, när man klickar Create a new race. Då får den lite default värde. Och då kan man ändra de här. Hur lång uppvärmning det ska vara. Jag brukar inte ändra de här. Minimum lap, jag brukar inte heller ändra det. Men det gör man vill ha ett grundval i sin inställning. Last lap, det är ju hur länge den ska vänta på att man blir klar. Delayed timers, detta är hur länge efter, det här är en viktig skillnad mot MyRCM faktiskt. För att MyRCM kan man sätta, vad är det den heter, individual start with delay tror jag. När man släpper iväg så kan man ha en delay och då säger den att som... MyRCM tänker så är det att den första bilen som startar, när den har kört ett helt varv, efter det är det ytterligare 20 sekunder kan jag ställa in i MyRCM. Eller baserat på den första bilens första varv, hur långt efter det varvet det är. Så om den första bilen då kör ett jättesnabbt varv, så blir det ju kanske, om man tänker sig att den kör ett 20 sekunders varv, och jag tillåter ytterligare 20 sekunder för att starta, så blir det totalt sett 40 sekunder man kan starta på. Om den kör 30 sekunders varv, så blir det ju totalt sett 50 sekunder man kan starta på. Och det är kanske inte riktigt sant, för att det blir när den första bilen kör sitt första varv. Men i alla fall, här är en annan tankesätt. För här är det när tutan går. 30 sekunders start, 30 sekunder senare, dyrt, nu startar det. Och då blir det ju att du startar när du kör över slingan. Men då kan du sätta in delayed timers här, är alltså efter tutan har gått.
Så då behöver du tänka på hur långt ett varv är och sen lägga till ett halvt varv till. Så brukar jag göra. Så om varven då är 40 sekunder, då lägger jag till 60 sekunder på denna till exempel. Och då gäller det ju för alla hit, inte baserat på hur snabb någon viss förare är i ett hit. Så det är en liten skillnad. Staggered mode delay, detta är ju i vägsläppandet i kval där man har bil 1, bil 2, bil 3. Invert groups numeration in practice and qualify. Och det här brukar jag köra med, eller jag har precis lärt mig att den här inställningen finns faktiskt. Lite pinsamt, för att jag har sen vänt på ordningen istället i heaten. Men den kan också vara ny i någon av de senare 1.4-versionerna. Men om man inte har den här på, då lägger de snabbaste förarna till kvalet i heat nummer 1. Har man den på, lägger de dem i det sista heatet som vi brukar köra i Sverige, eller som kanske Myers M alltid kör, jag vet inte. Men i alla fall, då lägger de dem i heat 5 och de långsammaste förarna i heat 1. Så invert groups har jag på. Network, publish results automatically till Everlaps. Den har jag på, för jag brukar köra upp resultaten dit. Live timing, då är det att jag får de här till den gröna ikonen, live timing-servern. Och sen kan jag också göra live timing till Everlaps-sidan. Och den här default webcode har jag aldrig använt. Jag har använt webcodes på ett annat ställe i programmet som vi kommer komma till. Där lägger man då in vilken webcode det ska vara så att resultatet hamnar på rätt bana. Custom servers har jag aldrig använt mig av, men man verkar kunna pusha live timing data till specifika servrar. Jag har aldrig testat det. Show pitstop timers. Här kan den då visa olika, om man kör en timmes final, om man kör så här många pitstops, då måste man stoppa inom den här tidsintervallen. Om man kör så här många måste man stoppa inom den här tidsintervallen. Och kör man så här många måste man stoppa inom så här, den här tidsintervallen. Så jag vet inte, det är säkert en bra funktion, men det har väl mekanikerna koll på. Men det kan vara intressant för åskådare, ja egentligen, om man är insatt i de här tankstoppen också. Minimum time between refueling 6 minuter, maximum time 11. Så då, baserat på hur lång finalen är, så räknar man ut olika timers som man kan använda sig av. Live timing, hur den visar namnet. Här kan man ändra då om man vill visa namn och efternamn. Efternamn, namn. Om man bara vill använda nickname. Eller om man vill använda nickname, efternamn, namn och nickname, namn, efternamn. Jag brukar använda efternamn, namn, tror jag. Och man kan också sätta in vilken, om man ska visa återstående tid eller gången tid eller båda. Båda finns inte just nu i lifetime-grejen, men det kommer komma förändringar i den. Men jag brukar köra remaining för att ja, det är ju bättre. Då berättar tavlan att det är 12 minuter kvar. Om man har 8 minuter in, då vet man inte kanske, då kanske man kan få panik och tycka, aha, hur långt är det här hit? Är det en halvtimme eller är det 20 minuter, denna semin är till exempel. Men med remaining så är det ju ingen tvivel om hur lång tid det är kvar i alla fall. Ursäkta. Remote control har jag aldrig använt. Men det verkar man kunna göra från någon phone eller tablet eller något sånt. Jag har aldrig använt det. Jag har aldrig pratat med Sergio om det. Men det kanske funkar. Jag vet inte. Får återkomma om det. Files. Database. Här i denna filen skapar databasen. Eller där är databasen för tävlingen för Everlaps. Och när jag har kört en tävling brukar jag ta en backup på den tävlingen. Så då får jag en databasfil som är en backup på den tävlingen. Och sen kan jag inte göra jättemycket med den. Men jag har i alla fall kvar tävlingen om jag vill ladda den och titta hur det var. Det finns också, den laddar inte automatiskt upp resultaten. Så att som MyRCM gör ibland när man öppnar en tävling, så laddar den upp resultaten. Och har du kört en annan typ av tävling då och ändrat reglerna, så kan ju kvalet bli annorlunda och så pang skrivs det över. Det finns en låsbock att göra i MyRCM nu, men jag vet inte om den blir där av default eller så. Men
Här kan man i alla fall då kopiera undan sin databas. Man kan också sätta upp tävlingen på en dator, kopiera den här Everlaps-databasen till en annan dator och köra tävlingen på den. Och där är en sak, just nu saknar Everlaps stöd för Master & Slave. Så vad jag gör är att jag kör exakt samma databas på två separata datorer och startar heaten manuellt samtidigt. Och ja, min tanke har varit om mastern dör, då tar jag resultatet från den vänstra då, eller från min slavdator, och skriver in det i mastern istället. Jag kan inte kopiera över databasen till mastern eftersom då skriver jag ju över alla heat. Utan jag vill ju i så fall bara ta det sista heatet, panikheatet där datorn gick sönder, manuellt skriva in dem. Men där ligger databasen i alla fall. Den skriver också var reports-foldern är. Och den är ju då här. Här har vi PDF:er från olika tävlingar jag har kört på. Så då kan man se kvalet i någon RCGP här. Där har vi den. Ja, här har vi en utskrift också med den här griden på. Utskrifterna i sig är ju ganska eleganta tycker jag. Man har... Oj, förlåt. Nu är jag i vägen här. Där. Man har tiderna som man har average, man har topp 3, man har topp 5 för förarna till exempel. Man har ju hur många varv förarna har kört, man håller hur långt efter nästa ger. Man har tiderna på varje varv här och man har den här. Man har också en QR-kod här som man kan då ta en bild på denna med sin telefon för att komma direkt till sidan. Loggon här nere, den kan man byta. Och det är nästa inställning faktiskt, print logo, den här. Där kan man välja en annan select. Kan man ta en annan video då, eller vad säger jag, en annan fil av ett PNG, vad stod det? GIF, JPEG, BMP, PNG går också. Ja, där, PNG. That's it. Och sen har man språk i interfacet. Här har man spanska, tyska, ryska, engelska. Jag envisas ju med att köra mina program på engelska. För då tycker jag att det blir enklare att felrapportera exakt vad det är som är fel. Man dras inte med några märkliga översättningar som ja, MyRCN. Där det rent av i reglerna blir feltolkning när man har gjort översättningen till svenska, så att när du läser den svenska översättningen på regelsetappen är det fel mot vad det är på den engelska skriften. Det blir inget sånt om man kör på engelska. Scale interface, jag brukar inte skala det, men jag har gjort det nu för utbildningens syfte. Så där kan man skala upp det. Det här funkar bra tycker jag. Jag har kört den lite hur som helst. När jag har haft någon liten skärm har jag kört den lite mindre. Show console. Här kan man se vad den håller på med. Och lite varningar hit och dit. Jag har inte... Oj. Aha. Man filtrerar bort de här. Jag har inte riktigt tittat mycket i denna. Men det är vad den säger. Och det är olika saker. Yes. Nästa, då har vi flikar. Här har vi settings, här har vi configuration options. Nästa flik är classes and tags. Ja, vi kan ju markera de här också i och för sig. Style, sådär. Mm, de är klara. Classes and tags, de här är default, de här klasserna. Jag har aldrig lagt till någon klass, utan jag har bara använt 1.8 buggy, jag har använt 1.10.2vd och 1.10.4vd. Det är de jag har. Labels, det här är de som jag då lade till. Over 35, over 40 och under 17. Här kan man lägga till en ny om man vill det. Och då kan man ha ja, LCQ, nej så vill man inte ha det kanske. Men andra, jag vet inte. Special, whatever. Man kan göra vad som helst här. De ska jag visa snart hur man använder. Extra race info. Här kan man lägga till ett textfält som kommer stå längst ner i utskrifterna. Jag har aldrig använt det, men ja, den hamnar där längst ner i utskriften. Points system. Jag insåg
med denna här, jag ska se. Nej, jag har inte fått något svar. Jag insåg med denna här att man kan faktiskt inte, eller ja, nej, jag vet inte hur man gör det för att få till det här EFRA-poängsystemet för 1-8 buggy, där man har antal startande plus 5 för vinnaren och antal startande plus 3 för andra platsen, antal startande plus 2 för tredje platsen, som ju då blir exakt samma matte som den första regeln här, 0 till ledaren eller 0 till vinnaren, 2 till andra platsen, 3 till tredje platsen. Men där att börja från 0 har ju en mycket mer logisk uträkning då, att jag direkt när jag ser att jag fick 7 poäng, då vet jag att jag blev 7 i omgången istället för att jag får, jag vet inte vad det blir, 58, och då vet jag inte vad jag blev i omgången. Men det är ju samma matte, eventuellt kommer väl den andra implementeras, eller går det att skapa en kanske. Men här kan man se hur den är. Om positionen är lika med 1, då returnerar den 0, annars returnerar den position. Så då kan man testa, på position 1 får man 0 poäng, på position 67 får man 67 poäng. Man har en rak poängräkning, 1, 2, 3, 4, 5, då returnerar den position. Ah, det är LUA-kod här. Mm. Och sen har man AE-CAR, detta är väl något spanska förbundet, va? Och då kan den testa att om positionen är över eller lika med 90, då returnerar den en del av den här positionen. Så vi kan testa då, om man är position 120, då får man en poäng. Är man position 3 får man 587 poäng, det är den. Fine. Ja, ni fattar. Så här kan man bygga egna poängskalor då. Det man har att göra med här är position. Det är det man kan jobba med. Så om man skulle bygga en omvänd för 1-8 offroad, då skulle man få behöva lägga in i denna regeln hur många startande det är. Men jag ska snacka med Sergio om det. Plugins har jag aldrig använt. Jag vet inte vad man kan göra här. That's it. Oj. Så. Tada! Yes! Hur långt är nu den här? Det vet vi inte. Nej. Men vi kanske ska... Det kanske ska vara klart där. Och så gör vi ett race i nästa video. Ja, vi kör så. Tja, vi ses snart igen.